Hej allihopa och välkomna till en ny vlogg. Gud vad länge sedan jag vloggade. Men nu är vi igång. Nu är det så att jag ska till Stockholm med Vilda. Vi ska till Stockholm i övermorgon. Idag är det övermorgon. Ja, då blir det onsdag idag. Ja. Idag är det onsdag och det är kväll. Jag ska gå och lägga mig nu. Men jag tänkte starta upp vloggen redan nu. Så ikväll tänkte jag att vi ska prioritera ut lite kläder vi ska ha med mig. Och så... ja, får ni följa med helt enkelt. Imorgon ska jag handla och sen så ska jag tvätta. Men alltså, ni behöver inte vara med på sånt. Alltså, handlingen får vi se. Men i alla fall, välkommen till en ny vlogg, så drar vi till Stockholm! Hej och god morgon! Antingen är jag pigg eller så är det så att jag är väldigt, väldigt övertrött. Vi ska kolla på min tvätt. Ja... så här ser det ut efter jag har tvättat. Jag försökte nästan i 5,5-6 timmar att få mina kläder rent. Torktumlar ville sig inte igår. Och kolla, den här tröjan inte ens blivit torren. Men i alla fall, det ville sig inte. Och sen tänkte jag att jag tar på lufttorkning. Men det behöver ni inte stå och titta på mina kläder. Men jag tänkte att jag tar typ liksom på lufttorkning också och så här hänga ute på lina och så. Men linan gick ju givetvis av i två delar. Så det fick bli att... golvvärme! Min kära trogna golvvärme! Fick jobba i natt nu över att det här ska kunna bli torrt. Hälften är torrt. Men det är ju bra. För hälften ska jag bara ha med mig. Men klockan är snart 4 och jag och Vilda ska dra iväg till bussen om en timme. Så att jag ska ta och göra mig i ordning, så syns vi när vi sitter på bussen troligtvis. Eller kan jag vara med när jag packar också det. Vi köper det. Här har vi min lilla resväska. Det är min lilla vandringsväska. Det hade jag när jag var ute och vandrade när jag gick i 4:an. Eller var 6:an. Den ska med. Oj då. Den ska med och så har jag gjort en liten packlista och så... här har vi Vovven som ska med, lille Vilding. Och Nis. Ja, du får vara hemma med sömnis. Så där, nu har jag satt på tvn, det blev Alvin och gänget ett tag. Hur eller hur så har jag fixat det här. Där har vi lite sovgrejer och lite extra byxor. Och så kläder för söndag, för idag och för lördag, hoppas jag. Skitsamma, men då packar vi ner istället. Så, nu är Vilda jag på väg. Det är svårt att se för ljuset för det är fortfarande mörkt ute. Klockan är 5. Bussen går med kvart. Så vi är på väg. Vad roligt. Jag har ju tänt hemma så väl uppe. Dina är ju hemma, hundvakt. Så det kommer gå bra det här. Syns sen. A poop and the president too, and the fancy grand banker in his three-piece suit, the big fat general and all of his troops. The truth of the matter is everybody poops. The famous brain surgeon has to leave his lump, and the high-priced model has to stop for a dump. A can the size of Canada can't spray away the truth, 'cause even if they don't admit it, everybody poops. Everybody poops. Everybody poops. Sure things number more than two. Death and taxes and everybody poops. Some days it's easy, other days it's hard. But if your system's working, thank your lucky stars. Nobody talks about it, not a word.
but you're probably dead. Så, nu sitter Vilda och jag på tåget som går om 20 minuter. Jag tänkte börja äta, dricka mitt iste och käka min kycklingkurrbaguette. Just nu, ingen här. Men vi åker snart. Så nu är vi på plats. Äntligen. Tur eller ska vi ha otur? Vad ser du som Vilda? Vi är fast här i Alvesta. Precis som reprisen där i, ja vad det, vi åkte mellan Borås och Göteborg, blev det stopp. Så att vi fick ta taxi, men det blev det där strulet ni vet. Men nu sitter vi fast här i Alvesta och vi så skulle till Stockholm. Vi kom inte så långt, Vilda. Nej, vi gjorde inte det. Men jag inväntar kundservice på SJ, så vi får se om vi, antingen åker vi hem eller så... Ja, får vi se om vi kommer iväg till Stockholm. Nu har vi ändå planerat allt det här och så. Visst, man får säkert pengar tillbaka om det skulle vara att vi vill gå hem och så, men... ja, vi får se. Det är en spännande resa det här. Kolla utsikten där bak liksom. Nu är vi. Ja, jag återkopplar när vi vet hur det blir, Vilda. Ja. Jag kommer till tåg här. Vad det, ska ner till Malmö? Köpenhamn. Och dit ska inte vi. Nej, våra tåg inställda uppåt. Det är bara neråt så funkar. Och hem. Men hem vill vi inte. Men vi får se var vi hamnar. Hoppas jag inte att vi får någon sån här... ja. Vad heter det? Skitsamma. När det gäller musikrättigheter och kött och fräs. Men nu har vi kommit in på ett Bästvattens samarbetshotell. Så får vi fall låna toaletten och jag är jättenödig. Åh herregud, vi får fast sitta i värmen en stund, Vilda. Så vi har hittat ett ställe, så tack och lov. Tack, räddaren. Nu Vilda, är du på hotell? Sitter vi på hotellet, låna toaletten, var så jädra fint alltså. Jättetrevligt. Jag är tacksam att vi fick låna toalett och kom in och sätta oss här i stund. Vi ska snart tillbaka till tåget. Ser mig knappt. Men jag gick och la mig skittidigt i går kväll. Och har sovit typ hela natten.
Men klockan är 6:30 och jag är svintrött. Ljus ute i alla fall, så det är positivt. Men nu ska jag ut med Vilda och sen får vi se vad vi gör idag. Ses. Tidig morgon. Så ser ut där jag bor. Väldigt fint. Alltså jag är helt slut. Men det var ju så himla lång resa igår. Det är inte varje dag man får sitta i en brandbil. Så kolla hur häftigt det är. Fräckt. Kolla. Ska vi åka iväg? Wow. Nej, jag tror inte. Här är Vilda. Här är vårt grannhus. I can't forget the day we met. Your eyes so blue, mere pressing through. I can't forget the day we met. Your smile so bright, it made me swoon. Our love is like a summer's day, hot and endless in a magic way. Whenever I see you, all I can think is my summer love. Been waiting for you, my love. My summer love. Been waiting for you, my love. I can't forget the day we met. You looked so fly in your red Corvette. Your hair, your look, your everything. When I see it all, I knew that you were mine. I'm in love with your hair, your lips, your silhouette in the moonlight shine. With my love, you won't ever be.
Hej, nu är på dag. Jag vet att vi skitsamma att glömma bort dagarna. Men vi är inne på Bromma Blocks. Och jag vill bara med mig. Så, och Björn är nu tillbaka här. Med Björn. Hej, hej. Han blev överlycklig med bankautomat. Aldrig sett någon så lycklig för bankautomat. Nej, men det är sällan de har att behöver kan sätta in pengar. Ja, det hade vi också behövt om man stod. Vi ska inte någonstans att äta också nu, så återkommer vi sen. Nu vill jag. Gud, kolla vad gott alltså. Vilka regnbågar. Nu sitter vi på en restaurang, vad heter det? Någonting. Men kolla alltså. Hur vill det se din äta smaka. Ja, och du tog? Hamburgare med en väldigt massa gurka. Det är gott. Nu ska vi äta, vi är på Bromma Block, så mycket skönt. Oj, jag vet. Men vi ska äta lite nu och så går runt och titta lite sen. Syns vi. Jaha. Vilda går här. Ja. Vilda har handlat. Kom nu. Var då någonstans? Vi ska hitåt. Vill du välja något? Ska du ha något här? Eller ska du... Här, den ska du inte trycka på. Nej. Mjau. Ops. Har något? Ja. I Villas födelsedagspresent, det är bara att välja vad du vill ha. Återkommer vi sen vad du har valt. Har ju typ en hel butik jag väljer på, så att det blir bra. Kolla av den, pappa. Jag tror att Vilda ska ha en sån här. Ska vi testa den? Ja. Vilda, hur lätt ska vi testa den? Får man pröva den? Titta vad vi gör den då. Ska vi se. Ursäkta. Vad gör vi? Stanna. Den du. Stanna kvar. Stanna. Gud vad käck. Snyggt va? Ska vi det ha så? Det är du. Det är snyggt. Kom på stan så här med det. Svidigt. Ja. Jag vet inte. Du passar någon gång att bra. Tycker Bromma Block så käkat skitgod mat. Oh. Riktigt gott var det. Riktigt prima. Sjukt gott faktiskt. Så nu ska vi hem till min kusin. Och så, alltså inte vi, men Vilda gör så. Och så ska vi, Vilda ska få bo med en kanin. Ska vi se hur det kommer gå. Jag kan säga hej då här i vloggen. Ja, vi syns imorgon. Ja, vi syns imorgon. Men för ikväll säger jag hej då. Ja, då säger jag också godnatt så visar vi bara lite klippbilder sen ikväll. Hej då. Godmorgon allihopa, det är sista dagen här, tyvärr, så vi ska ta och äta frukost någonstans, jag vet ju inte direkt vad det heter, men kul att se igen. Ja, alltså jag tycker om den här baksidan, tänkte jag, alltså kolla bakgrunden så fint, jag tycker det. Hur ska vi iväg och äta frukost?
Och jag vet inte vad det heter, så jag måste googla upp det. Fast jag googla upp det i morse då såklart, men ja, vi hittar nog. Alltså kolla in den här frukosten. Ja, det verkar gott. Då har vi hittat ett café i Gamla stan. Ni såg ju förut liksom vad vi har fått. Men jag tar det här och sen så om det är det som gör något. Mackan smakar popcorn. Ja, och lilla Vilda. Ja, det är duktig flicka. Så, ja, så. Så nu ska vi äta och sen får vi se. Jag har märkt att jag säger vi får se vad vi ska på varje klipp nu. Men vi ska äta nu. Alltså kolla. Det här påminner mig om hamburgerbröd. Åh, kolla vad gott. Leverpastej och gurka. Gud vad gott. Visst inte det var saltgurka på leverpastej. Det hade jag inte tagit. Ja, det hade varit så jäkla gott alltså. Nu ska vi äta. Får ni följa med på den här dagen sen? Kanske blir 3 timmars väntan i Alvesta igen. Får se sen. Men vi har några timmar kvar här i storstan. Don't.